Hej! Ni har hängt här i digitalverkstaden under våren. Vad heter ni? Johan. Marcus. Johan och Marcus, vi har gjort ett projekt här på slutet av våren. Och vad är det för projekt ni har hittat på för någonting? Vi har hittat på en talande, vad heter det? Chatbot. En chatbot. Och vad har ni programmerat chatboten är för någonting? Vi har programmerat ett programspråk som heter Python. Och varför har ni gjort, varför valde ni Python? För att vi först hade tänkt att försöka göra det i Scratch. Men sen upptäckte vi att Scratch är inte bra att hålla reda på ord och meningar och sånt. Så ni behövde tyngre grejer och då valde ni Python. Mm. Ska vi ta och titta lite grann här på vad det är för någonting ni har vad det är för någonting ni har gjort. Det är en hel hoper med kod här. Ja. Och om vi börjar i den här övre biten här. Här uppe. Mm. Här importerar vi ett bibliotek som vi hittade som heter PyTTSX och det är ett bibliotek som gör att man kan ta vilken sträng som helst. Nästa här nere då. Till exempel good to see you. Och så kan man översätta det till tal, så att datorn kan prata med det. Ah, så det biblioteket gör att man får in text till talsyntes. Och sen då, i de här funktionerna? Här är den funktionen är den som gör att datorn pratar. Den tar en variabel och sen så säger den det här. Och skriver ut på skärmen också. Och nedanför här, vad är det vi ser här? Här har vi våran while loop som allting går runt i. Mm. Och så har vi när vi sätter upp själva talmotorn. Och sen har ni en massa if-satser. Ja, som försöker ta reda på vad man säger till datorn. Ja, och sen läsa upp det helt enkelt. Mm. Spännande. Hur länge har ni hållit på att fixa med det här? Ungefär 2 veckor nu. Hur har det varit? Har det varit svårt eller spännande eller lurigt eller kul? I början var det ganska svårt för att man visste inte riktigt hur vi skulle göra från början för att överhuvudtaget få datorn att svara på ens det man skriver in om. Och ni har gjort massa andra saker här under våren i digitalverkstaden. Är det något särskilt annat som har varit extra spännande eller svårt eller kul eller nytt eller så? Ja, det jag tycker det var nytt och roligt är det här 3D-programmet. Tinkercad? Ja, Tinkercad, ja. Och jobba med att bygga 3D-objekt och så vidare. Och vad säger du, Johan? Jag tycker nog det roligaste har varit Arduino. Arduino? Jag fick nämligen henne i födelsedagspresent lite senare också. Så, så du har Arduino-projekt på gång hemma? Och jag fick en Makey. Ja, vad roligt. Toppen. Vad kul att se ert projekt och lycka till att programmera vidare. Ja, tack. Mm.